Nu är det alltså dags för det gröna laget att ta sig an finalbanan. De har ju också plockat 2 poäng tidigare i tävlingen och får även de börja med 2 klossar. Jag vill säga, gå och ta an militären. Bara döda. Bara mangla. Det är... Fan, ta hela polska jävla armén eller vad fan. Det är bara kör. Men ni gubbar! Bara att döda alltså för det gröna laget. Mm. Först ut alltså Slavek. Han har torkat blod i munnen, men han ser inte taggad ut. Nej, Slavek önskar nog hellre att han var på något suspekt bygge i Djursholm istället. Där startar vi klockan. Där är han i och nu sätter igång allting. Kom igen nu Slavek. Men nu Slavek. Inga problem. Ja, det blir alltså en fight mellan svenska försvaret och den polska. Jag skriper mot en skål rödbettor. Han gör honör också. Det här är... Kolla. Nu är Kaimalai... Oj. Kaimalai visade vad det svenska allmogeskåpet ska stå. Slavek verkar rädd, tycker jag. Kom igen nu, Slavek. Visa att du kan slåss. Och där Kaimalai studsar lite. Nej, det här är... Slavek. Kommer de gröna ska ha någon chans att vinna så får han ta tag i det här. Jag tror han saknar en hockeyfrilla, det kan vara det. Mm. Ja, nu är sista chansen, Slavek. Tredje gången gilt. Annars kommer tiden att gå ut i alla fall. Kom igen nu, Slavek. Kom igen nu, Slavek. Det här är ju förnedring alltså, va? Han fick av basken och fan... Nej, där är han borta. 2 minuter har gått. Slaviks tid är ute. Helt chanslös var han. Dags för Sia att ta tag i det här. Ja, Sia, som alltså ska upp mot vem hos? Ja, han ska upp mot Malou Tatou. Mm. Och hon ser fräsch ut nu. Ja, det här kan bli en smutsig fight där. Ja, det kan bli. Aj! Lårbenshalsen drog där. Så det här är ju tråkigt. Ja, han hoppar alltså på den brustna lårbenshalsen. Det här är ju lågt alltså. Ja, Bengt Baronbad drallar hon på sig också. Kolla. Ja. Hon ger. Aj. Stackars damen. Nu är det i alla fall dags för Anton Hussein och Anton ska upp mot Gunnar Gimp. Det här kan bli en fight att minnas. Sport mot sex, det har vi aldrig... Oh, fy fan. Snälla, byt inte kanal, då har vi inget jobb kvar. Kolla nu. Nu ska han smiska upp den här fotbollsspelaren, tänker Gunnar Gimp. Nej, han är nere direkt. Aj. Det är bra tid. Han fick rejält med bögstryk. Och det här är ju ingen slow motion vi vill ha, snälla producenten. Ser du paketet hur det hänger också? Ja, bra paketen då. Kolla där, men även Gunnar slog i såg jag i kanten. Ja, härligt. Men nu är det dags att börja bygga. De startar alltså som sagt var med 2 klossar. Och tiden att slå är 4:24. Det här verkar ju ändå väldigt organiserat. Ja, men de får ligga i här nu, de ska hinna det här. Kom igen nu, gröna laget. Första nivån är kompletterad. Det är ruskigt jämnt. Nej, nu gör de det för krångligt med oss. Nu måste de öka takten här. Kom igen nu, killar. Vadå för krångligt? De har bara 5 klossar här. Nej, men upp med klossarna direkt. Nej, men, på ja, men det är ju Slavek. Det blir så här när man har polska svartjobbare. Ingen organisation. Alla bara, det är bara en enda röra och ingen vet hur man ska få ut nya plankor från Fredell. Så det är... Ja, du ser ju själv hur det ser ut. Det är... Katastrof alltså. Det är för många riksdag. Klossar. Polsk riksdag. Det är polsk riksdag. Skärpe, klättra upp istället. Nej. Ja, precis. Det är för många klossar. Jag tänkte väl det. Han får ta bort sig kloss. Snabba nu. Där tar han ändå, det gick ändå fort. Men de var alldeles för seger i slutet. De ledde och de hade chanser, men nu blir det tajt. Vem vann, Eva? Det här var ju riktigt jämnt mellan er. Ja, fy fubblan. Fubblan. Anton, hur tror du att det gick? Jag vågar inte säga riktigt någonting än. Vi får läsa igen, men jag tyckte det känns bra för oss, faktiskt. Ja, ni kämpade på riktigt bra det, Slavek. Sia. Kämpade riktigt bra, gubbar. Och Emma. Gud, nästan det enda Linus sagt under hela tävlingen. Bra sagt. Vad tycker du, tror du? Jag tror att vi har vunnit. Jag har gått på min magkänsla. 2-2 är vad det står. Men nu är det dags, tycker jag, att kora Waterworlds vinnare. Och vinnaren är... Det rosa! Wow! Ja, det är alltså det rosa laget som tar hem hela skiten ikväll. Ja, och vi har aldrig sett någon någonsin ha problem med att bygga 6 stycken klossar. Men idag händer det. Ja, så kan det gå om man inte har gått ut grundskolan. Tack för att ni tittade på Waterworld. Vi är tillbaka nästa vecka. Samma tid, samma kanal. Men med nya, risiga deltagare. Tack för ikväll. Adjö. Nej, men Slavik, lyssna nu. Du får 400 spänn om du bygger klart veranda. Jag lovar. Vänta. Måns! Måns! Ja? Har du 400 spänn att låna? Men alltså, jag ska träffa Mattias nu. Jag behöver dem. Du får fixa egna. Jaha. Åh, fy fan. Jag minnar. Du, jag ringer tillbaka. Se att det är.
Så här såg det ut före silikonets tid, ungdomar. Nej, men hon... För var håriga mannen, det här är ny taktik.